Vilket tal är A om ekvationen har lösningen x är lika med 10? Så vi ska sätta in 10 här. Så vi har 10, så börjar med A genom 5, är lika med 3. Så har vi, de hör ihop, så vi kan inte få bort A direkt. Men vi kan multiplicera båda led med 5. Så den här är 1, så har vi 10, subtraherar med A, är lika med 15. Sen om vi subtraherar båda led med 10, så har vi 10, subtraherar med 10, minus 9, är minus A, inte 9, det ser ut som 9 där nu. Så, är lika med 15, subtraherar med 10. Så att den här är 0. Så har vi negativ A, är lika med negativ, nej det blir 5. Inte negativ, det är bara 5. Vi har negativ här. Det finns osynlig etta där, så vi kan dividera det med negativ 1. Negativ 1, eller ni kan multiplicera också med negativ 1. Det går bra, båda led. Så har vi, den här blir 1 då, så har vi A är lika med negativ 5. Vi ska se om det är sant. Vi ska göra en prövning. Så har vi x subtraherar med negativ 5 genom 5 är lika med 3. Så x adderar med 5 genom 5 är lika med 3. Då har vi, de hör ihop, multiplicerar med 5, multiplicerar med 5. Så har vi x adderar med 5 är lika med 15. Så tar vi båda led med 5. Det är 0 nu. X är lika med 10. Så det är rätt. Därför det står här X är lika med 10. Då gör vi likadant med B. Vi har 10. Dividerar med 5A. Är lika med negativ 2. Så om vi dividerar den här nu så har vi 2 där. Vi har 1 här. Så är det 2 genom A. Är lika med negativ 2. Så om vi multiplicerar båda led med A, så har vi 2 är lika med negativ 2A. Då kan vi dividera båda led med 2. Då har vi, den här är bara A är lika med negativ 2 menar det, negativ 1. Vi ska göra en prövning om det är sant. Så vi har 10, nej. Vi har ju x genom 5 multiplicerar med negativ 1 är lika med negativ 2. Så har vi multiplicerar och sen vi x är lika med negativ 5. Nej, x igenom negativ 5 är lika med negativ 2. Om vi multiplicerar båda led med negativ 5. Så att den här blir 1. Så x är lika med 10 också. Som är där. Så i A. A är lika med negativ 5, det är rätt. Och sen i B, A är lika med negativ 1.